Hejsan! Jag heter Niklas Andersson och jobbar som planarkitekt på Åstorps kommun. Idag ska jag berätta om detaljplanen för Kvidinge 120 med flera, som också är mer känd som Prästamarken. Först ska jag dra lite bakgrund om detaljplanen och hur vi hamnade vid detta förslag. Detaljplanen är just nu ute på granskning version 2. Det betyder att ett samråd genomförts där sakägare och myndigheter har fått yttra sig. En granskning har skett där samma sak hänt. Och inför antagande var förslaget tvunget att ändras så pass mycket att man enligt plan- och bygglagen var tvungen att skicka ut förslaget på en ny granskning. Detaljplanen ligger i norra Kvidinge mellan stationen och Prästamarken naturreservat. Området omfattar cirka 16 hektar. Planområdet ligger på jordbruksmark, en mindre inaktiv industrifastighet där det tidigare varit tröhandel och en tillfällig förskola. De viktigaste målpunkterna runt planområdet är stationsområdet, Kvidinge skola och Prästamarken naturreservat. Det är viktigt att det är enkelt att ta sig till dessa punkter utifrån det nya området. Sonnavägen är en viktig transportled med trafik som går norr om Kvidinge tätort. Närheten till järnvägen skapar goda kommunikationer men även risk och buller som kommer påverka området. Sist är det väldigt stark kulturmiljö kring Kvidinge kyrka som är viktig. Och det är viktigt att detta området inte påverkas negativt. Ett gestaltningsprogram togs fram med blandat bostadsområde. Förskolan ligger i nordvästra hörnet intill naturreservatet. Flerbostadshus placeras närmast stationen och villor längre ifrån. Smitvägar mellan bebyggelsen för enkel åtkomst till grönområden naturreservatet är då i fokus. En omfattande arkeologisk utredning kommer fram sedan till att stora delar av området måste grävas ut för att kunna bebyggas. Förskolan måste flyttas till områden som inte behöver grävas ut. Området behöver även förtätas. Förskolan placeras på en ny plats, men det är viktigt att de har fri passage till naturreservatet. Eftersom området ligger in till ett naturreservat ändras områdets natur från stora öppna ytor till mer tydliga parkstråk med tydlig karaktär. Bostäderna närmast kyrkan ska utformas för att harmonisera med kulturmiljön. Innan granskningen kommer en riskutredning och bullerutredning fram till att större avstånd krävs mot järnvägen. Trafikverket ställer krav att området ska utformas så att en tunnel under järnvägen kan byggas i framtiden. En koppling för allmänheten från kyrkan till naturreservatet saknas. Sonnavägen ritas om för att möjliggöra en tunnel under järnvägen. Ett bullerplank längs med järnvägen ska skapas och ytan inom riskavstånd och buller kan bli parkering. Kopplingen för allmänheten mot naturreservatet från kyrkan läggs till och området norr om nya Sonnavägen ritas om. Bullerskärm längs järnvägen blir för kostsamt inför granskning version 2. Bebyggelse och Sonnavägen måste flyttas norrut för att kunna nå rätt bullervärden utan skärm. Förskolans yta föreslås minskas. Med flytt av Sonnavägen och bullavstånd finns det möjlighet att skapa en park intill järnvägen inför granskning version 2. Parken centralt kan därför minskas ner och exploateringen tajtas till centralt. Viss parkyta ökas upp och sen koppling till befintliga parkeringar vid stationen efterfrågas av Trafikverket även. Ytterligare ändringar inför granskning 2 är då att ur exploateringssynpunkt tillkommer en önskan att se över om gatumark kan minskas ner för att få
mer kvartersmark för att få en bättre exploateringskalkyl. Att ha gatumark som möjliggör en trädallé i villaområdet är onödigt om det inte finns ekonomi i projektet att anlägga de här träden. Då är det bättre att få mer kvartersmark så kommunen kan få ekonomi att lägga krut på de områden som verkligen behöver insatser. Till exempel den hårdgjorda nya Sonnavägen, järnvägsparken och entrén till naturreservatet. Utredningar då? Det har gjorts ett antal utredningar under projektets gång. Vi har gestaltningsprogram, vi har arkeologisk utredning steg 1, 2 och 3. Vi har VA och dagvattenutredning som VSB tog fram. Vi har riskanalys, vi har trafikutredning. Vi har också tillkommit en översiktlig miljöteknisk undersökning av den trävaruhandel som har funnits tidigare, som är ny inför den här granskningen. Vi har även tagit fram trafikbullerutredning i flera steg, men den har ju också uppdaterats senast inför den här granskningen. Och sen har också dagvattenutredning av Nordkonsult uppdaterats för att se att vi har tillräckligt mycket grönytor att kunna ta om hand dagvatten. Och det funkar. Då har vi kommit till själva planförslaget där vi ska titta på detaljplanen, hur plankartan ser ut och vad den möjliggör för bebyggelse. En plankarta är då ett juridiskt dokument som reglerar hur marken får användas och bebyggas. Inom området finns bostäder, centrum, vård- och omsorgsboende, förskola, trafikområde, torg, park, natur, lokalgata och huvudgata. Sonnavägen får då en ny dragning namns järnvägen för att kunna möjliggöra en planskild tunnel om järnvägen blir dubbelspårig. Den går här då. Denna får bestämmelsen huvudgata, vilket är en gata där mer trafik går och där trafik som rör sig till och från tätorten ska finnas. De andra vägarna får bestämmelse lokalgata för trafik som endast servar området. De gröna områdena har både bestämmelsen natur och park. Skillnaden är att park ska skötas mer medan natur kan vara lite mer vildvuxen. Inom parkområdena finns också bestämmelser om fördröjning av dagvatten för att området ska omhänderta dagvatten på ett bra sätt. I det södra området finns det möjlighet att uppföra flerbostadshus och centrumverksamhet. Dessa har reglerats till att uppföras i kvartersstruktur för att kunna skydda mot buller från järnväg och från Sonnavägen. Dessa kan byggas med en högsta nockhöjd på 12 meter och ska ha en minsta takvinkel på 15 grader för att motverka platta tak, vilket skapar en mer stängd gatustruktur. På innergårdarna får man uppföra komplementbyggnad till en högsta nockhöjd på 4 meter. Innergårdarna ska ha 80% genomsläpplig mark, vilket är för att kunna omhänderta en del dagvatten och skapa grönare innergårdar. Vissa delar av flerbostadshusen får även en bestämmelse om att identifierade markföroreningar måste avhjälpas innan de kan få startbesked. Flerbostadshusen får även en del bestämmelser gällande buller som reglerar hur bostadsrummen ska placeras och att de boende ska ha minst en balkong eller uteplats mot innergården. På grund av buller så kan inte den allra södra delen av kvartersmarken bebyggas med bostäder, men denna får prickad mark och kan således användas för markparkering för de boende. Ett torg kan skapas mellan flerbostadshusen som ansluter till stationsområdet i söder. Denna får bestämmelser för att tillåta gångfartsområde för trafik ska kunna ta sig till parkeringsområdet för stationen samt boende till sina parkeringar öster om torget. Det är alltså här som det behövs och här som det behövs.
Förskolans område är totalt 8361 kvadratmeter. En bestämmelse finns om att fastigheten måste vara minst 8300 kvadratmeter. Detta för att den inte ska styckas av i mina enheter eftersom storleken är utformad efter antalet barn som ska inhysas. Förskolebyggnaden kan placeras inom området som ej har plusmark och får bebyggas enligt 25% av fastighetsarean inom användningsområdet. 25% av 8300 blir 2075 kvadratmeter, men tanken är att byggnaden ska ligga på 1200 kvadratmeter med 120 barn. Det finns dock möjlighet att utöka om behovet uppstår i framtiden. Förskolebyggnaden får ha en max nockhöjd på 8,5 meter. Ett bullerskydd på minst 3 meter ska uppföras mot gatan för att utemiljön för barnen ska vara bra. Byggnaden kan också räknas som bullerskydd. I den norra delen är det mestadels friliggande enbostadshus som får uppföras. Dessa har bestämmelser om minsta fastighetsstorlek, hur mycket av fastigheten som får bebyggas, vilken nockhöjd de får ha, samt att minst 70% av fastighetsmarken ska vara genomsläpplig. Området längst österut, närmast kyrkomiljön, den som är här, får även bestämmelser om minst takvinkel på 50 grader, att fasad ska vara rött tegel och att tak ska vara rött taktegel. Detta för att ansluta på ett bra sätt till den kulturmiljö som finns på andra sidan Tomhavsvägen. I söder finns det även ett område som regleras till radhus. Det är då det område som finns här. Dessa får andra bestämmelser om minsta fastighetsstorlek, hur mycket som får byggas, nockhöjd och genomsläpplighet. I det västra området regleras det så att radhus läggs närmast flerbostadshusen i området som då ligger här. Och sedan blir det friliggande enbostadshus. Bostäderna regleras på samma vis som innan med fastighetsstorlek, andel byggnad, nockhöjd och genomsläpplighet. Området närmast Sonnavägen får bestämmelse om U-område. Alltså området här som vi snackar om. Detta är för att säkerställa att ledningar som ligger där i dagsläget kan vara tillgängliga även i framtiden. Ett område med prickad mark läggs även intill där så att inga byggnader kan placeras där ledningarna finns samt det skyddsområde som de har. Marken kan nyttjas till trädgård men inga byggnader får placeras där. Om vi då tittar på illustrationsplanen. Detta är alltså hur det här området skulle kunna utformas utifrån de bestämmelserna som finns. Så har vi flerbostadshus här och sen har vi parkeringar på den ytan som inte kan bebyggas. Vi har en park som ansluter till stationsområdet. Vi har det här flerbostadshuset på samma vis. Vi har anslutning från Sonnavägen och detta är då med en tunnel där det finns vallar på sidorna, utrymme för det. En förskola här intill med goda möjligheter till parkering. Vi har obruten koppling in mot själva Prästamarken naturreservat. Vi har flerbostadshus som ligger närmast, eller radhus som ligger närmast flerbostadshusen. Vi har en mindre parkmiljö som tar om hand dagvatten. Sedan blir det mer villabebyggelse i lite variation. De allra flesta är enbostadshus i en och en halv eller två plan. Men det finns vissa villor som då har, som är en plan. Vi har också radhus som alla är i två plan.
Vi har maximalt antal våningar, 3 våningar, enligt gällande bestämmelser för flerbostadshus. Här ser vi då en vy över området där vi kan se tunneln närmast. Vi ser område B som är mer flerbostadshus och mer stadsvikaraktär. Och sen har vi område A och C som då har en starkare villabebyggelse. Här ser vi då lite illustrationer inifrån området hur det skulle kunna se ut. Vi har den första som är inifrån parkområdet. Vi har en från område A mot själva planområdet med villor och ja, lite mindre natur i närheten. Sen har vi en vy från område B som då är flerbostadshusen mot den här eventuella tunneln som kan tillkomma i framtiden. Och så har vi en vy upp mot längs med Tummarpsvägen där vi ser de här på vänster sida de här husen som då ska utformas med vissa fasader och takbestämmelser. Om vi då ska prata lite om den här granskningen som genomförs just nu, så är det så att granskningen pågår en viss tid och det anges här på hemsidan. Synpunkterna ska då skickas till plan@astorp.se eller via post till Tekniska kontoret, Åstorps kommun, 26580 Åstorp. Och den sakägare som inte framfört sina synpunkter på förslaget senast under granskningen kan förlora rätten att överklaga. Om du är sakägare så har du fått post med mer information om det här granskningsförslaget och hur du ska lämna synpunkter. Så har du inte fått det så är du inte en sakägare. Mer info om detaljplanen finns på kommunens hemsida. Tack så mycket för er tid.